Tjena. Tjena Berra. Tjena. Dagens. Dags för lite RPG ish. God dagens. Dags att prova lite Harvest Moon. Vi har klarat Treasure of the Rudras. Och vi fick passande nog höra lite Treasure of the Rudras musik där också. Det var inte jag som valde musiken, utan den slumpades fram. Och det råkade bli en av låtarna i Treasure of the Rudras. Men det här ska bli intressant. Jag har aldrig spelat detta. Jag har ju sett vad det är för någonting. Någon slags farming simulator liknande grej. Men aldrig spelat det. Så det ska bli mycket intressant. Jag har skummat igenom manualen. Passade på att skumma igenom manualen idag på lunchrasten. Så att jag... ja. Lite koll på läget, men ändå inte. Så vi ska se vad detta är för något. Och planen är att vi kommer att köra detta måndag till onsdag. Känna på det lite, se vad som händer.
För på fredag kommer vi dra igång med vårat Shenmue, våra Shenmue-genomspelningar. Så att det här blir alldeles perfekt att känna lite på detta spelet. Det är inte säkert att vi klarar av detta på veckan, under veckan här. Men då har vi i alla fall påbörjat det och känt lite på det. Och kan vi återkomma till det efter Shenmue. Vad ser vi här då? Det är ett ganska sent spel, va? 96-97. Treasure of the Rudras var väl också från 96. Hör för mig. Natsume, pack-in video. Ingen koll på... Jag har ingen koll på vem som har gjort soundtracket. Men det här är väl första Harvest Moon-spelet i serien, va? Det var väl här det började. Det fanns väl inget på Famicom, inget på NES eller Famicom. Ja, Shenmue ska bli kul att spela igenom också. Så att det är perfekt om ni inte har koll på Shenmue-serien så kommer vi... Man behöver inte titta på hela min genomspelning, men man kan titta in lite då och se vad det handlar om. Vi tar väl start, så ser vi vad som händer. Jag tror att spelet har olika slut. Det kanske till och med finns bad ending. Jag tror att spelet... Alltså, när man läser manualen så står det någonting om att man har 2,5 år på sig. Att bygga sin farm, liksom. Så spelet kanske tar slut efter 2,5 år. Jag vet inte hur det funkar. Detta kom ut 97 i USA och 98 i Europa. Så pass sent. Och hur är det här nya spelet? Vänta. Ja, just det, nej, ni ser inte den här då. Tänkte om konsolkameran är med här också. Provar att slå på den. Nej, jag kan fixa den. Det är inte så viktigt. Jo, vad heter det nya spelet? Stardew Valley bygger väl på detta? Stardew Valley är väl en slags nyare variant av detta. New Diary. Hello, you are the one who is supposed to work at this ranch today. Det känns riktigt fint att hålla i Super Nintendo-kontrollen igen också. Treasure of the Rudras fick vi ju gå över och köra emulerat eftersom det inte gick att köra spelet, inte våran version i alla fall, på Everdrive. Så att vi har ju kört emulerat, så att jag har suttit och hållit i en PlayStation 4-kontroll när vi har kört Treasure of the Rudras. Så det känns riktigt fint att hålla i Super Nintendo-kontrollen igen. Det här vi känner oss som mest hemma. På riktig hårdvara nu igen. Det känns lite krispigare, lite bättre i hörlurarna när man sitter med riktig hårdvara. Eller så är det bara inbildning. What is your name? Undrar hur mycket vi kommer få namnge i det här spelet. Okej. Fyra bokstäver har vi jobbat med. Undrar om alla namnen är fyra bokstäver. Vad ska vi heta då? Vi kan heta... Så Berr skulle funka. Herberr. Berra.
Bär tror jag blir bra. Reto skulle man kunna heta också. Reto och Bera. Nej, bär, och få, bär blir bra. Herber. Herber. Mr. Bear. Okej, det är han som är in charge of shipping. Från shippingboxen. Ask anything you want in to people in town. It will help you. Tjena, det blir. Åker vi bil. Oh, jag är med. Okej. Den kan vi hoppa med. X gör man någonting med. Y, ingenting just nu. L, R, start, select. Det är måndag. Det här är nästan som verkligheten. First of spring. Pengar 300 guld. Ja, vi pratar. Det är fina kännmotträd. Nästan. I'm a wandering peddler. Kan man slå hans? Man kan hålla in B för att springa. Okej, så här ska vi se. Här har vi en liten stad. Vad har vi här? Oh! Bästa huset direkt. En karaktär med en fin röd hatt. Och en spåkula. Här känner vi oss hemma i RPG-andet. Vad är det här? Mrs. Fortune Teller. Encyklopedia. You don't know what to begin with. Nej, ungefär så. With a book in the shed. Ask the florist. About the crops, okay. And a livestock dealer about livestock. Då har vi lite att gå på här. Lessons of love. Every girl has a different taste, so observe their reactions. Expensive presents don't work all the time. Okej. Okay. Nu ska vi se. Konversation. It is important to talk to a girl you love as much as possible. Festival. Lucky item is perfume. Okej. Okay. Diary. The girl's impression of you can be found in the diary of each in each one's room. Okej. Okay.
Marriage, Blue Feather. You need to enlarge your house to get married to, okay? Enlarge house. Vad har vi mer här uppe? Det här är floristen kanske. Tomato, corn, turnip. Ah, vi kan lära oss grejer där. Fast bara om tomat och turnip och gräs. Tomater. Ah, det är båda. Tomato and corn must be planted in summer. Vattna. Och här är pengar. Hur mycket det är värt. Vi får odla lite majs. Turnip potato. Rotfrukter. Spring. Växer snabbare än tomato corn. Man får inte lika mycket pengar. Sen har vi gräs. Gräs. Spring to summer. Och gräs har vi till att inte röka utan mata korna med. Verkar det som. Vi läser den här. Vi hittar hennes dagbok. Det var bara ett hjärta. Ja. Vad sa de mer? Livestockmannen skulle vi prata med. Vi kollar. Här är ju kyrkan, va? Är det prästen? I'm the priest. Kolla läget. Där har vi Maria. Events of the year. First of spring month, New Year's festival. Ah, man får lite flower festival. Harvest festivalen. Egg festivalen. Thanksgiving. Star Night. Lite olika festivaler. Kan vi gå loss? Det här är ett väldigt gammalt organ. Jag kunde inte gå loss och spela på det. Ja, vi går ut. Tjenare, Wunder. Här har vi en fontän. Nej, det är nog torget. Det är kanske här de har festivaler och så. Så här var det ganska öde just nu. Rota i brevlådan. En flyer.
Okej, här är... För att få tillbaka stamina så ska vi ta ett spa uppe i bergen. Bra tips. Myths of Gods. I have a daughter, she may be at the church. Det var hon vi pratade med precis, va? Ah, det där läste vi redan. History and myths. Simple lessons from God. Happiness lies in life. Rota lite här också. Tomt. Ja, vigselförrättaren kanske. Okej, men det här är det här är prästens familj. Här. Vem har vi här? Är det major? I'm the major of this town. There are some tools left in the shed that your grandfather used to use. Och en bok. Fick vi. Här i baren. Här kan vi köpa värnet, förhoppningsvis. Så det är här vi kommer göra av med mycket pengar. Business hours. Klockan 7 till 5. Det är en restaurang här, va? Better eat every day, you know. Stamina is key. Okay. Fågel. Ingenting där. Det är ingenting i dagböckerna. Just nu utforskar vi bara. Det här var någonting. Nej. Där var vi här. Anne. Där är också någonting. Vi kollar. Det här är någon slags tool. Tools are in the shed, and the pen. Push the Y button to use them, okay? Ingenting här, va? Kollar vi här borta? Fanns det något uppåt? Just det, jag försökte kategorisera den här streamen på Twitch. Men Twitch har inte det här spelet. Det finns inte med, inte vad jag kunde hitta i alla fall.
Harvest Moon finns inte som kategori på Twitch. Däremot finns alla uppföljarna. Alla Harvest Moon med undertitlar finns. Men inte bara Harvest Moon. Om inte det här spelet har en undertitel som inte står med någonstans. Så jag fick sätta retro. Här har vi någonting. Livestock Janne. Chicken ska man skaffa sig. Han har lite gräs också. I'll bring it to your shed. Fick vi den nu? Jag ska se. Kor, kycklingar, mjölk, ägg, gräs. En dag för att få en ko att bli stor. Mata dem. Inte lämna dem i regnet. Chicken. Chickens lay one egg a day. De gillar inte heller att inte få mat eller bli blöta av regn. Possibly to be eaten by wild dogs, okej. Milk. Cows affection rate increases when being brushed or talked. Vi ska prata med korna. Eggs become chicks in 3 days. Man behöver inte mata chicks. Chicks grow to chickens in 7 days. Nu är gräs. Jag tror vi har kollat igenom hela stan här, va? Här. Nej, det var röda hatten. Jag tror att vi är klara här eventuellt. I suggest you listen to the villagers a little more. Okej, vi har missat att prata med någon. I'll give this to you, it's a watering can. Ja, perfekt. Här tar vi. Undrar om det räcker så. Nu kör vi. Okej, nu är vi med. Vad har vi här i huset då? No. Yes. Aha. Okej, då gick vi och la oss igen. Det var inte meningen. Då läser vi nästa. Nu, vi sov bort hela tisdagen. Okej, det är lätt hänt. Det är onsdag alltså. Ja.
300 spänn. Ah, det är vad vi har för något, eller? Cow, chicken, dog, horse. Weather forecast. Det låter som att det regnar. Imorgon blir det soligt. Okej. Okay. The main tap of gas is off. Okej. Okay. Koro, är det våran hund? Ja, de ger oss hunden. Vad heter våran hund? Är det fyra bokstäver? Ja, det är det. Allting har fyra bokstäver. Vad heter hunden då? Turbo får man ju... Turbo får man inte plats med. Finns Harvest Moon? Jag hittade det inte. Vi testar. Kategori Harvest Moon. Jag kan inte välja den listan. Jo, nu ser jag det. Där är det. Grymt, då väljer jag den. Så, nu har vi Harvest Moon. Vad heter hunden då? Så. Där är Ellen. Så, nu ska vi se. Shipping box. Okej. Okay. Ska vi gå in med hunden eller? Så. Det regnar ute, du får vara inne. Så, vad har vi i våran, på våran lilla ranch här då? Split logs and collect them. Mow grass to make more feed. Shipping box for milk. Så här ska vi ha korna. Men det här är ett senare uppdrag. Vad har vi här? Ägg. Det här vi har chicks. Och här har vi grejer. Hur? Ja, men. Ja. Då är den förbrukad. Jag vet inte vad det där var för något. Exit. Är det här alla våra items kanske?
vegetable seeds. Vi börjar med, vi tar den. Hur använder man den nu då? Okej, du växlar med X-knappen. Du kan hålla två items. Då tar vi mer en yxa kanske. Detta var en... Oj. Vi går ut. Vänta, det fanns något längre upp också. Här borde funka. Jajamän. Kan man göra något med brunnen? Så här tar nog våran bransch slut. Ingenting. Ja, här åt han något, eller? Om vi ska... odla något. Vatten. Undrar om man hämtar det från brunnen sen. Här är något också. No entry. Okej. Okay. Du kan flytta på... okej. Okay. Du kan flytta på dem. Då är jag med. Så att vi skulle kunna till exempel expandera neråt här. Mycket sten och skit. Kanske ändå ska försöka neråt till att börja med här. Ingen chipping. Hugger du ved så kan du sätta ut mer staket. Okay. Men vi kan ju börja med att bara... kan vi... kan vi... har vi något? Vegetable seeds. Grass seeds. Spring to summer. The meadow must be ready for raising cows. Fast vi har ingen sån. Det var den vi råkade slänga bort, tror jag. Vänta, här kan man nog förbereda. Nu fattar jag. Här kan man nog förbereda. Så att... okej.
hur får man bort den? Jag vill kolla här. Nu ska vi experimentera. Kan man hugga bort en sten också? Med hammaren, va? Jag borde ju tagit den andra också där, men skitsamma. Så ja. Nu ska vi lägga grunden här. Nu börjar vi. Fast... skulle vi vilja... Det blir för nära här nästan. Det, vänta lite nu. Det, ja. Jag läste i manualen också att man måste kunna nå att vattna sedan. Ja, vi behöver ju inte odla på varje sån här. Vi gör ett sånt här fint litet. Nu blev han svettig också. Oh. Okej, vi fick den. Mullvard. Au. Jag tror vi måste gå och lägga oss. Okej, vi kan inte göra något mer. Vi måste gå och lägga oss. Vi kan lyfta hunden. Så. Fick vi någonting där när vi grävde lite, eller? Nej. Jag tror vi måste till stan då och köpa grejer. Hur tar vi oss till staden? Mycket för follow nyheter 24. Backhill. Ja, vi går dit. Vi kunde köpa grejer här uppe, va?
måste ju ha någonting att plantera. Odla. Är det här kanske? Rött, brunt, vitt, grönt. Grass. No. Turnip. 200. No. Vad hade vi här? Potatis. 200. Och så hade vi... Flower. Nej. Vad ska vi köra då? Potatis. Vi provar. Turnip. Oh, bye. Turnip. En turnip alltså. Eller hur funkar detta nu? Kan den användas flera gånger. Vi måste hugga bort den där stubben också. Men det gör vi sen. Nu måste jag fatta att Y använder vi prylar med. Turnip. Så turnip. Vi börjar... testar här nere då. Tre gånger tre är det alltså. Undrar om den lägger sig. Vi får testa, vi vet inte hur det funkar nu. Jaha, det är 19 då alltså. Då slösade vi bort tre rutor där, men visst. Kan vi vattna dem där? Jag tänkte att han skulle lägga dem framför. Dessutom har vi lagt det på ett fruktansvärt dåligt ställe, så att vi kommer inte kunna vattna alla de här. Det börjar bra alltså. Är det inget vatten i, eller? Eller? Fylla på. Ah, vi kanske måste ner hit. Eller? Var, hur hämtar man vatten? Aha, nu var det vatten i den. Jag antar att det är stängt nu. 150 spänn. Kan vi ens köpa något för 150? 200 kostade det att köpa. Vi har nog inte råd med något mer. Vi kan hugga lite träd kanske. Den tar vi. Och den. Nej. Nej.
först, du fick 50 spänn när du hittade något i jorden. Ja, ah, okej. Okay. Ja, allt man planterade allt med ett kast där. Men nu har vi lärt oss att när vi kastar så kastar han exakt där han står, liksom. Alla rutorna runt. Det är ju tveksamt om det går, eller? Eller, ja, vi hugger lite här då. Kan man slå sönder den här med hammaren? Det var min plan. Det var min plan, men det gick åt skogen. Okej, det tar en stund. Så. Nu svimmar vi också. Okej, då går vi och lägger oss. Nu är ju frågan om vi måste vattna den här varje dag, eller hur det här funkar. Jag gissar på att vi har ju fått se. Ska vi hugga? Nej. Den ska vi ha. Det som vi, alltså det här gräset eller buskarna som vi köttar ner här. Hamnar det? Får vi det någonstans? Här har vi trä, eller? Ah, så trä som vi köttar ner lägger sig här. Vad har vi här då? Inget. Så här skulle vi kunna bygga så här då. Det var något. Eller han åt något, gjorde han. Thank you.
Men de här buskarna... Ja. Är det gräs som vi liksom får någonstans? Vi lägger det sig här. Nej. Var är gräset? Var är gräset? More grass to make more feed. Man orkar inte mycket alltså. Hugga ner några buskar och så är man trött. Nu regnar det. Måste vi fortfarande vattna grejerna då när det regnar? Eller? Jag tänker vi får ju gratis vatten här. Ah, vänta. Det här har nog... Nej, det ser ut som att det är gratisvattning. Men de är inte klara här ännu, va? Kan man se det på något sätt? Nej, jag tror att det är... Ja. Men det är nog inget där ännu. Den... Lite trä... Kan man sälja trä? Kan man göra så här? Nej. Shipping box. Eller är det att man bara lägger grejer här i kanske? Om vi tar den. Tänker bara lägga skiten här. Nej, kan man inte. Det kanske inte går att skeppa trä. Shipping box for livestock. Thank you.
Så nu orkar han inget mer. Kan ju... byta ut till den här. Nu når vi inte den där bak, så att det här var inte bra. Nu når vi bara 3 slut på vatten, eller vi når bara 5. Men det är ändå bra vetenskap, för då får vi se vad som händer med den som inte vattnar. Har vi ett stort område att expandera på neråt i alla fall om vi vill här. Jag vill hugga bort lite sten också. En vattenreservoar här nere. Hello, Nintendo. I'm fine, thanks. Jo, vi går och lägger oss. Det regnar igen, då får vi gratis vatten. De är klara. Vad händer nu? Vad gör jag med en sån här? Då ska vi se. Så ja. In i lådan. Ah, då kan vi kanske rädda den här sista plantan där också som inte mådde så bra. Tjena, det är Runa. Jajamän, vi blev klara med vårt förra RPG-spel. Treasure of the Rudras. Så att... och så är vi på att köra lite... Harvest Moon. Jag har aldrig spelat detta.
Vi räknar detta, det här är inget riktigt RPG, men vi räknar det som RPG-ish. Det är ju ett spel med lite rollspelselement i alla fall. Så att vi kommer köra detta måndag till onsdag. Känna lite på det. Vi behöver vatten. Fast det regnar nu va? Ja det gör det, då får den gratis vatten. Vi får inte fler nya som här. Nej, vi måste vänta på att de säljer, att vi säljer det här. Men vi kan ju förbereda för ett lite mer professionellt grönsaksland här. Nej, fast inte så nära kanten. Egentligen borde vi bara bygga här ute eller något, eller? Vänta, vi lägger den där. Undrar om det kan komma sådana där vildhundar om man inte har stängsel. Där går ju någon slags stig. Men lägg den. Där ja. Vi har lite stockar här. Ja, ah, okej. Okay. 300 spänn. Vi får pengarna imorgon. Pengar på väg. 300 spänn. Då kan vi gå till stan sen och köpa ytterligare en laddning. Vänta, kunde man göra så här förresten? Jag undrar om det här fortsätter växa nu när vi vattnar på här. Vi kanske kan få en skörd till där. Hoppas det. Men det enda jag vet om spelet är det som står i manualen ungefär. Tror jag ju att spelet har en massa olika slut. Man kan lyckas med olika grejer. Beroende på vad man riktar in sig på. Har vi så vi kan kötta sönder den här. Så. Stock. Nej just det, han Bertil kommer att köper var klockan 5 varje dag eller något sånt. Så vi måste ha en till där. Nu är vi nöjda med staketet här sen. Så kan vi ju odla lite här sen om vi får råd. Dagen är väl nästan slut. Så jag vet inte, vårt första mål kanske får bli att försöka tjäna ihop en tusenlapp. Se så att vi kan gå lite plus. Kan man fylla på med vatten här? Kan man, kanske.
150 spänn. Börjar bli trött. Så, vi går och lägger oss. Då ska vi inkassera våra pengar. Och han sa att vi får dem imorgon. Han lägger dem i lådan imorgon. Undrar om det är nu direkt på morgonen eller om han... Vi måste vänta till eftermiddagen. Vi kollar. Ah, pengarna. Vi har pengarna. Okej. Då drar vi till stan, va? Jag såg något. Den här borde vi kunna inkassera också nu. Så. Sen vet jag inte om det här fortsätter att växa här nu. Jag vet inte om det fortsätter att växa. Jag tror inte det, va? Jag tänker om vi vattnar på här nu. Vi kan chansa. Det var bara dem. Till stan. Den här gången ska vi se till att lyckas pricka rätt med alla de här... Vilka var det nu? Det var såna, var det? Turnip. Vi köper. Har vi råd med två? Nu jäklar. Nu ska det odlas. Då har vi potentiellt 9 stycken. Mycket pengar. Nu ska vi först förbereda lite här. Det var... Vi vill göra något nytt här. Den ska vi ha. Ska vi gräva lite. Sån ruta och så gör vi en. Oh, där fick vi. Undrar om vi fick såna... Vi fick någonting vi kan odla där kanske. Eller var det pengar? Kanske var pengar. Så, här borde vi kunna placera. Två fina laddningar. Vi prickar rätt här. Han ger oss 60 spänn. Ja. Så, nu ska vi se. Kom igen. Har du en till? Jajamän. Har vi en till? Nej, det har vi inte. Nej. Så. Vattna på här, va? Innan vi går och lägger oss. Då är vi en bra... Då är vi en bra... På en bra väg mot våran första 1000-lapp.
vatten. Så, nu jäklar. Ska vi dessutom expandera här redan? Vi förbereder en expansion. Oj. Vi hämtar mer stock. Hur mycket har vi? Ser vi det? 22. Tänker jag 4x4 sen. Eller vad säger jag? Jo. 4 stycken rutor menar jag. Nej, jag behöver ju en till tror jag. Minst. Två, tre stycken till. Och sen i hörnet bara för att snygga till det. Så. Och så vi har vattnat. Nu kollar vi bara vad som står här också tror jag. Stable. Inget, vänta. Nej. Ja. Vi lägger oss. Var är hunden? Rasta hunden? Nej. Ja, så att den där växte inte något mer. Men, nu vattnar vi det här. Hade vi något mer att odla här, tror jag? Nej.
Den kan vi ta. Oj, den kan vi ta. Då vill jag ta bort den här busken för att den är i vägen. Tjoff. Sen är det väl expansion åt höger som gäller. Också egentligen. Vi borde flytta hela den här muren. Ta bort stenen här. Nu jäklar. Se sten. Då är vi nära vattnet också. Vi vill vara nära vattnet. Så egentligen borde vi bara bygga här borta direkt. Shipping, nej. Vi har vattnat, det har vi gjort, ja, just det. Fixar vi det här innan vi går och lägger oss. Pengar. 160 spänn. Vi behöver 200 för att ha råd med en till laddning. Frågan är om man redan nu ska... Det kan vi göra nästa dag här. Det är så, och så tar vi... Fanns det lägligt nog en sån där också? Så, nu är det förberett. Nu går vi och lägger oss. Var är hunden? Lyfter in hunden. Jag vet inte om man kan klappa hunden. Man kan vissla på hunden. Oj, okej, man kan slå mannen. Man kan vattna hunden. Nu börjar det i alla fall växa. Så.
De två i mitten får man ju gratis sen. Eller inte gratis, men man får dem sen. När vi har plockat ut de andra. Ska vi redan nu förbereda här kanske? Jag tänker vi odlar, eller vi hugger ut. Vi fortsätter åt höger här. Oh, ett äpple. Nej, berry of power. Tree. Berry of power tree. Vad är det? Han käkar den. Okej. Okay. Han fick tillbaka kraft där, tror jag. Oss. Det är tidig sömn idag. What are you doing anyway, Bera? I'm not sure. We are experimenting. Vi kanske ska köra turnip. Vi kan ju turnip här nu, så vi kanske ska köra ytterligare en till. Eller så kör vi potatis på nästa rad här. Potatisraden. Ja, nästa får nog bli potatis. Det är mycket att vattna. Men det var ganska avkopplande att spela detta ändå. Jag menar, vi har snart spelat i 1,5 timme. Det känns inte som att vi har spelat 1,5 timme. Det här känns som ett spel som man kan försvinna in i. Och tiden bara flyger iväg. Men det verkar lovande. Det verkar lovande. Vi har bara experimenterat lite med turnips också. Vi har massor att testa. Kycklingar och ägg. Fiska. Man kan fiska. Stod det i manualen. Så. Ska vi förbereda. Alltså potatis. Funkar potatis på likadant sätt? Att det är 9 rutor. Det är det, va? Jag antar att det är 9 rutor på potatis också. Tänker jag mig att vi fortsätter här. Vi förbereder. Oh, peng! 220 spänn till stan. Spring till stan. Innan de stänger. Snabbt som tusan. Ja, vi kan faktiskt göra så här. Ska jag se. Vänta, stan först. Innan de stänger. Så tar vi faktiskt en till sån. Jag... Eller... Eller vänta. Don't buy. Mycket pengar hade vi. 220 spänn. Nej, vi har inte... Potatis. Vi kan börja med potatis. Buy. Så, vi kör en potatisexperiment här. Pärerna.
Yep, good luck with work, Gintano. Nu är det potatis experiment här. Vi kör potatisen på denna raden. Om vi hinner. Fel. Eller... Då kör vi potatisrutan här borta. Här är fyra stycken sådana, här är fyra stycken sådana. Så här tror jag. Potatis. Nice. Så vattnar vi innan vi går och lägger oss. Vatten. Får vi en tidig potatistestare här liksom. Så, och de där var redan vattnade. Vi bara innan vi lägger oss. Förbereder vi här nere. See you later, Nintendo. Fel. Klant. Den ska vi ha. Kvällsarbete. Missade du vattna en ruta? Var? Mitten tänker du på? Jag kommer inte åt mitten. Är du tänker om där, ja. Bra. Potatisarna. Sista rutorna får vi ta imorgon. Så. Hej, hund. Jag vet inte om man måste lyfta in hunden så här, men vi gör det. Det regnar. Det är skönt, för då får vi ju extra gratis vatten här. Ska hunden verkligen ut i regnet? Nej. Han kan få... Nej, han får sitta där. Jäklar vad grejer nu vi har nu. Ska bara... Nej, först måste vi... Innan han kommer och ska köpa. Så. Lassa in. Just det. Det var någon som frågade någonting om spoilers förut också. Jag är lite... Det är lite mer okej att spoila grejer i detta tycker jag. Det här är inget rent RPG liksom, så att här får man nog komma med lite mer tips, tror jag. Det är okej. Man behöver ju inte tok-spoila grejer, men... Som att det är lite mer okej att spoila i ett sånt här spel. Jäklar vad vi kommer på pengar här. Norr om korsningen mot stan. Ah, just det. Det var en väg norrut där. Bra. Vi fixar odlingen här så springer vi dit och kollar. Om vi har krafter kvar. Sköna är att vi slipper vattna här nu. Så. Då är vi redo. Ja,
Vi springer. Resten sköter sig själv. Vi har... Ja, vi skulle ju behöva... Ja, vi går upp. Kanske skulle behöva dumpa den här grejen bara. Nej, vi går upp och kollar här nu. Extension. Om vi ska expandera så ska vi prata med honom. Carpenter. Om vi ska enlarge. Då har vi en fiskare, va? I will prepare a fishing rod for you next time. Ja. Bra, hit ska vi imorgon. När vi har odlat färdigt ska vi prata med honom och se om vi får fiske... fiske... grejer här. Vi kan titta in här också. Nej, det var stängt. Då kan vi dessutom fiska när vi är klara med farmandet, så kan vi gå ut och fiska och få någon extra peng där kanske. Här har vi en tomte. Nej. Där är frukt. Ananas. Eller någonting. En grotta. Tog inte med mig några verktyg. Oh. Vem är du? Those herbs over there lives only with it. Easy to collapse. Vänta, jag kanske kan ta en sån här och göra något med den, eller? Jag tänker lägga i den där säljlådan. Nu har vi ändå gjort lite grejer. Vi har pratat med fiske. Fiske-Janne där. Jag tänker vi testar så här. Ja, just det. Nej, vi ska ändå dit imorgon. Vi ska ändå dit imorgon. Så, förberett. Vi gräver lite i landet här också. Vi har en grävare, tror jag. Vi har den equipad idag. Just det, så ska vi... Nej, just det, allting vattnas automatiskt här nu. Då... Då... När vi expanderar rejält här sen. Ska vi dessutom bygga... En här... Oh, där är en mullvard. Du, jag vet inte om du äter upp våra grejer. Vi släpper ut det här ute, så för säkerhets skull. Vi går och lägger oss. Låter inte som att det är något regn. Speciellt där.
Har vi vattnat, då går vi till... Hur mycket pengar har vi? 980 spänn. Det jäklar, fick vi det för herben, eller? Det är helt galet i så fall. Closed, är det söndag? Jajamän. Det är söndag. Ska vi gå till kyrkan då, är frågan. Kan kolla in. Ja, just det, två laster med turnips, det stämmer. Vi kollar, det är ändå söndag. It's burning. Listen to the priest. The gods of the crops. Vi ber här en gång då. When you are kind to people, they give you kindness in return. Stängt. Är det något annat som är på gång här då? Tillåt. Hittar i parken här. It is my routine to take a walk on Sundays, so it is okay with me. Baren, är den öppen på en söndag? Jag är törstig bara. Kolla läget. We are preparing. Okej. Man kanske inte öppnar förrän kvällen. We are closed. Och här var... Vad var detta? Closed. Vad har han att säga här då? Stängt. Men då går vi upp i bergen. Pratar med Fiske-Janne. Han kanske är där. Do you want to fish? Yes. Jag tror manualen sa någonting. Kanske inte är här. Fiskar igen. Kanske inte är här. Man kunde slänga i fisk någonstans i alla fall. Så kan det hända grejer. Oh, en konserv. Konserv. Nu kommer vi aldrig få en fisk igen, bara för det. Jag ser något där också. En sko.
Jag ser ju något här. Titta vad svett han är. Fullproppad med fisk. F-I-S-K. Fisk. Det hade varit fint att få upp någon fisk i alla fall som vi kan ta med oss. Men då är det måndag. Så nästa dag här, eller nu är det söndag, nästa dag kan vi gå och handla rejält med potatis och turnips kanske. Var beredda allihop. 6 gånger 12, 84, nej 76. Eller kanske 2, nej, det var inte det. Klara, färdiga, gå! Bit ner och markera. 10, 9, 8, 7, 7. 8, nej, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi! Långsamt steg och rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blir mindre och mindre. Tack så mycket för subscriben. Vi kanske hade extrem tur att vi fick upp en fisk på första försöket där förut. Nu får vi ingen fisk. Vi får massa skor. Där. Fisk. Don't eat. Och det här var väl vattnat och klart? Nej. Jo. Den där var klar. Varor du säljer efter skymning försvinner bara. Det är så alltså. Okej. Kan något här i potatislandet. Kan man förresten kan man lägga hunden i lådan? Nej, det vill vi inte. Så. Staden. Till staden. Gräset i feed. Ja! Så är det nog. Det ska vi testa när vi är tillbaka till stan. Bra där. Nu ska vi ha 2 såna här.
potatis var detta, va? En. Två. Den har vi inte råd med. Det här var något annat. Blommor? Nej. Gräs kostar för mycket. Nej, vi provar så här. Lyfta in gräs i feed kan man kanske göra där. Eller vi måste kanske odla gräs. Då börjar vi med potatis. Det var inget mer där, va? Nej. Nej, just det. Jag köpte två. Så var det här nere också, va? Så. Det här var inget. Kan vi dessutom, vi har inte så mycket kraft kvar. Tänkte att vi tar en liten fisketur också. Kvällsfiske. Om jag har gammelgäddan här. Nej, han har gått och lagt sig. Okej då, då vet vi, då har vi lärt oss det. Finns det något vi kan plocka med oss här då? Frukt, vi tar den. Fast, kan man ta den och lägga den någonstans? The berry of wild grape, don't eat. Okej, då har vi lärt oss. Man kastar sönder det bara. Så det är ingen idé att vi lyfter grejerna här nu. Precis, fylla på med stamina, men vi behöver inte det nu. Då har vi lärt oss att man kastar sönder dem. Så nu går vi och lägger oss.
Vi testar först. Oj. Lyft en sån här. Kan man slänga in? Nej. Cut. Take out spot of fodder. Cut grass. Come out of here. De här buskarna räknas nog inte. Regnar det, då får vi gratis vatten. Växer det på här. Vi har faktiskt 300 spänn. 300 spänn, vi sålde ju någonting där. Så vi köper en potatis. Kör en potatis igen. Så hämtar vi någonting i här ute. Jajamän, det här är första. Det här är Harvest Moon. Det här var det första spelet i hela den här spelserien. Ja, vi provar fiska. Det här ändå, nej, han mår inte bra där. Han är inte där. Frukten kom tillbaka. Eller vad det nu är för något. The berry, don't eat. Vi testar om det går att lägga i lådan. Jag går och lägger mig, tror jag. Jag tror det finns flera slut på det här spelet. Eller beroende på vad man gör på vägen så kan man få olika slut, tror jag. Det regnar idag också. Ännu mer gratis vatten för oss. Inget som är klart ännu, va? Nej. Nej, just det. Jag skulle ju planterat skiten också. Som vi köpte. Men det är ingen fara. Vi planterar det idag istället. Så, en säck med potatis. Ja. Har vi lite potatisladdningar här också. Nu går vi och lägger oss. Kan gå runt och hugga lite och sånt också, men nej. Ja, potatis. Jag tror man kan köpa och bygga sprinklersystem och grejer sen också. Så man slipper vattna själv.
inget mer här nu, va? Vi testar om det går att fortsätta vattna på potatisarna. Vi ska ändå vattna allt. Just det, vi måste vattna allt. Testa. Det är inte säkert att det där går, men vi testar. Undrar om vi orkar vattna allt. Ja, men det gör vi nog. Spänn på vi. Oj, det är hål i saketet. Vi behöver stock. Orkar du? Så. Kan vi... Det behöver vi också. Vi kan finjustera, vi kan göra så. Nej, det kan vi inte alltid. Jo, det kan vi. Så, oj. Måste undersöka staketet här så vi inte släpper in bildhundar. Där. Det är slut på stock. Vi behöver hugga. Där vi kan lappa ihop här först. Ta den. Lägger som en tillfällig där. Okej, men då behöver vi hugga lite också. Jag antar att vildhundarna kan ställa till med grejer. Vi fixar lite stock. Ja, just det, har du rätt i. Hela raden på vänster sida kanske. Faktiskt. Ja, just det, man skulle kunna bygga muren här nere på något sätt istället. Här. Så. Det vi gör det om vi behöver. Nu går vi lägga oss. Hunden. Men det är stabilt. Vi når väl 1000 spänn nu. Det var mitt första mål, kändes det som.
Eller inte riktigt 1000 ännu, va? 890. Nu börjar det bli svettigt om vi ska odla mer. Då kommer det bli svårt att hinna med att vattna allt. Nu ska vi se, bort med de här. Till dig. Jag tror inte vi hinner nog bara två sådana områden till. Eller två potatisland till där. Sen har vi nog nått våran maxkapacitet, vad vi orkar med på en dag. Skönt att det regnar idag. Det är faktiskt väldigt skönt att det regnar. Få lite tid över till... Kan vi... Se om vi kan fiska kanske. Vad är klockan? 19.04. Vi ska nog köra en liten stund till, tror jag. Jag vill komma upp i de här 1000 gulden. Oj. Något mer? Vi har någonting här. Så nu är det fullt här, va? Inget mer. Nu drar vi till fiskestället. Har vi pengar? Ja, egentligen, vi borde handla också. Vi borde handla först. Hur mycket tar vi då? $890. Bye. Jag köper två sådana också. Så. Vi får in två stycken turnips här. Och så kör vi faktiskt två potatisar. Ja, skitsamma. Så kollar vi fiskestället. Det hade varit fint att dra upp någon fisk innan vi går och lägger oss. Nej, han är borta. Vad är det här? Okay.
pekar. Kan det finnas något längre norrut också? Vi har inte undersökt det ännu, men vi väntar med det. Grottan. ...1130 spänn har vi. Vi har nått vårt första mål som vi satte själva. 1000 spänn i fickan. Ja, jag tror att det finns mycket att göra i detta spelet. Jag tror vi ska vattna och så ska vi, jag tror ändå att vi rundar av här nu snart. Så vad ska vi ha för plan för morgondagen? Är det att på något sätt försöka få till kycklingar? Kycklingar, hönor eller en kossa? Börja experimentera med det. Kan vara målet för morgondagen. Försöka lista ut hur vi kan få hönor och ägg. Kanske. Intressant att okay, buskarna växer upp också. Det verkar riktigt mysigt i det här spelet faktiskt. Finns det ju fler saker att odla också. Jag tror vi fattar grunderna. Vi vet hur vi tjänar pengar i alla fall. Vi har börjat gå plus. Lite grann. Ska jag lösa tröttheten här då sen? Ja, men jag har en nytt plan. De här var vattnade va? Ja. Det var nog allt. Vi har 1100. Vad är det för dag? Saturday. Det vill säga imorgon är det söndag. Då kommer vi inte kunna köpa grejer. Så frågan är om vi ska... spara pengarna, så kan vi experimentera. Nu har vi ändå en laddning på gång här också. Nu har vi en laddning på gång. Kan vi fixa stock innan han blir för trött också?
precis han hand. Bara inspektera staketet. Lite trasigt här borta, men det gör nog inget. Ja, ah, okej, okay, den visar pengar. Vi har ingen ko. Vi har ingen chicken. Vi har en hund som heter Toa. Det har vi. Så den listar alla namnen här, om man har flera hästar eller kor eller chickens. Så, yes. Och där savear den, va? Jag antar att den bara har savat rakt av ännu. Söndag. Så att, jag ska bara dubbelkolla i manualen här. Harvest Moon. Snäs. Bara så vi bekräftar att man savar på det sättet. Okej, okay, every evening. Every evening before you go to bed, you will have the option of saving the day's progress. Tomater kommer vi kunna odla också. Ska se, om manualen säger något om vad det kostar att köpa en chicken. Kan sälja en för 500 i alla fall. Men då har vi nog pengar. Vi kanske kan köpa ett par chickens nästa gång. Ja, grymt. Vi hoppar över hit. Vi hoppar över hit. Så. Så, vi tar och nöjer oss med Harvest Moon för idag. En mycket bra början tycker jag. Det verkar ju supermysigt i det här spelet. Och vi tankar in 2 timmar på det här spelet. Så planen för imorgon är väl att vi ska försöka fixa chickens eller kor. Totaltiden 2015. Vi närmar oss 2019. 2019 timmar. Men 2 timmar på detta spelet. Vi skriver in det i RPG-dokumentet också. Så. Så, uppdaterat och klart. All right.
Tack så mycket för ikväll. Vi odlar på imorgon igen, så ser vi vad som händer. Ha det fint.